Jag brukar säga att Sverige är en skog. Och det är ett fakta. Så ser det ut. Räcker om man flyger in över landet så ser man ju att det är skog överallt. Och det är inget nytt, utan så har det varit. Och i den skogen har vi växt upp. Och av den skogen har vi levt. Och den skogen har påverkat våra drömmar och vårt sätt att tänka. Så skogen är en del av både vår själ och vår kultur och vår ekonomi. Så den betyder, vill jag påstå, allt. Utan skogen så har vi inte det Sverige som vi är vana vid att kalla för Sverige. Sen spelar ju skogen en allt viktigare roll för klimatomställningen. Om vi bara tänker på att hela den energidiskussion som vi har nu med elbrist i Europa exempelvis. Vi har ju en produktion av energi i Sverige som ju då baserar sig på koldioxidfria insatsvaror typ skog. Det måste vi få fortsätta att använda och fortsätta att utveckla. Stora energikrisen på 70-talet när vi var tvungna att isolera Sverige helt enkelt. I den meningen att husen blev mer ekonomiska, att värma upp. Då byggde vi också ut fjärrvärmen. Och fjärrvärmen är ju för Sverige en fantastisk bidragare till vår energibalans. Den fjärrvärmen drivs i väldigt stor utsträckning, för att inte säga i klart dominerande utsträckning, av sånt som har varit avfall i skogen från skogsavverkningar. Och den fjärrvärmen gör också ofta el. Så skogen är viktig historiskt för klimatomställningen och sen framåt om man tittar. De nya produkter vi ska utveckla som ska ersätta det som är baserat på fossila råvaror, alltså olja och kol och gas. När vi ska göra det i den kemisk-tekniska industrin, den enda storskaliga råvaran som är förnybar som vi har tillgång till är cellulosan eller skogen. Och där har ju forskningen bara börjat. Det kommer att ske stora steg framåt. Och där kommer Sverige då att vara en ledande kunskaps- och industrination. Därför att vi, precis som jag sa förut, lever i en skog. Har växt upp i en skog. Och har påverkats av skogen. Då gäller det också, när vi gör det, att vi tar hand om den skogen. Att vi ser till så att den fortsätter att växa. Och det har vi varit duktiga på i Sverige. Vi har aldrig haft så mycket skog som vi har idag. Vi har heller aldrig avverkat så mycket skog som vi gör. Och det kan vi göra just därför att vi har skött den. Och det är viktigt att komma ihåg. Det är min bestämda uppfattning att man kan kombinera ett modernt skogsbruk med stora krav på miljöhänsyn. Och egentligen är det så att vi börjar med det här tidigt i Sverige. På 90-talet, alltså för över 30 år sedan, så var ju debatten lika het som den är idag. Och då växte det fram en ny skogslagstiftning som sa att vi ska ta likartad hänsyn till miljökravet som till produktionskravet. Och sen dess kan vi ju se att vi har haft en bra utveckling i våra skogar vad gäller miljöhänsynen. Arter har skyddats, vi har fått en mer omväxlande plantering av skog och vi har varit försiktigare med stora kalhyggen och sådant. Och det har gjort att andelen löv och andelen gamla träd har ökat och därmed också sådana biotoper som är nödvändiga för att skydda vissa arter. Vi har naturligtvis all anledning att vara kritiska mot oss själva, all anledning. Men vi har ingen anledning att skämmas för våra ansträngningar. Och om vi jämför det vi har gjort med hur det såg ut så är vi definitivt på rätt väg. Det finns en stor missuppfattning om det svenska skogsbruket som biter sig fast. Och det är att vi inte skulle ha någon skyddad skog. Det har vi. Men vi definierar den på annat sätt. Mycket mer restriktivt, kanske konservativt, än vad man gör i Europa i övrigt. Sen tror man alltid att den skyddade skogen bara är den skog som finns skyddad i form av lagstiftning eller myndighetsöverenskommelser. Ja, det är viktigt naturligtvis. Men vi som är skogsägare har ju också satt av väldigt mycket skog som vi inte kan tänka oss att exempelvis avverka. Därför att den tillhör den gård eller den trakt där jag bor och verkar och den skogen vill jag kunna fortsätta att vara i så som den har sett ut under lång tid. Som exempelvis den skog vi står i nu.
Det är ju en skog som inte direkt är oerhört snabb i tillväxt. Här växer det sakta. Men det är en skönhet som växer fram. Det är en rikedom i naturupplevelse. Här plockar jag bär. Här kan jag av och till i sänkor hitta svamp. Här kan jag bara gå och njuta av tystheten. Det är en katedral som en gammal växande skog utgör. Den har mitt skydd som skogsägare. Och även om det inte är så att myndigheterna har sagt åt mig att skydda den. Och det där är ett missuppfattning att det är bara det strikt skyddade enligt lagkrav som är skyddat. Det är mycket mer än så. Vi har naturligtvis en liten olika tradition i olika europeiska länder beroende på hur det landskap har sett ut som vi har växt upp i. Vi har växt upp i en skog. Sverige är en skog. I andra länder har man växt upp i ett jordbrukslandskap. Och där har man några små områden som man kan betrakta som skogar. I återigen andra länder finns kanske ingen skog alls. Så det är klart att ur den där bakgrunden växer fram ett förhållningssätt, en hållning till skog som är lite olika. För oss har det varit naturligt att bruka skogen, att använda den, att leva i den. För andra blir det naturligt att med de knappa resurser de har att skydda skogen, att på så sätt ta sitt ansvar. Och det där ska smältas ihop i någon typ av europeisk hållning. Och då är det ju inte så att en storlek passar för alla. Den här får man då anpassa det hela efter hur verkligheten ser ut, hur kulturen har utvecklats och historien har burit fram det hela. Så det är klart att Europa är splittrat på den här punkten. Men det är helt naturligt och lätt att begripa när man ser hur Europa ser ut. I det svenska politiska landskapet finns ju ett fast stöd, en klar majoritet för att bruka skogen under miljömässigt ansvar. Alltså 93 års lagstiftning egentligen. Men det är ju en kraftigt ifrågasatt linje. Inte av de som finns i riksdagen, utan av framförallt NGOs. Vi behöver möta varandra. För vi som bedriver skogsbruk, vi är lika övertygade som de som företräder olika NGOs om att vi har rätt. Och vi tycker att vi har goda skäl för vår ståndpunkt. Och vi har oerhört starka miljödimensioner i vårt resonemang. Det är en skada att vi inte når varandra och kan hitta en gemensam grund att stå på. Det måste vi göra för att komma framåt. En ny generation står ständigt beredd att ta över brukandet av skogen. Men i Sverige måste det vara också en generation som förmår att utveckla och utnyttja skogens tillgångar för att bekämpa klimatförändringen. Och det är svårt att göra om det man gör hela tiden beskrivs som någonting som skadar skogens förutsättningar att växa och vara. Så låt oss hitta varandra.